gänget, hör du, gillar du taco och gillar du dumpling så kommer du älska det här. För detta är verkligen det bästa av två världar. Vi pratar smashed dumpling taco. En lite annorlunda grej, men väldigt kul och lekfull. Vi kommer att blanda ihop en fantastisk god färs först med goda smaker följt av en jättegod dumplingsås. Men vi börjar såklart med färsen som består av lite kycklingfärs. I kycklingfärsen här nu jobbar vi bara enkelt i med lite sesamolja, socker, salt och five spice som är en aromatisk kinesisk kryddblandning. Och vi kommer även jobba i lite soja dessutom. Och jag fortsätter med lite vitlök och ingefär så jag bara river ner lite härligt på ett rivjärn. Och sen ska vi tillsätta lite salladslök och vitkål som vi bara hackar väldigt, väldigt fint, va. För det är en klassisk grej man har, just dumplingfyllningar. Lite kål av någon form för det skapar lite textur. Men också ger en lite så här vattnighet till färsen som är ganska bra för den fluffar upp och blir lite godare då. Chopsticks. Nu ska vi bara ta och blanda den här goda färsen, va? Och då håller jag egentligen bara dem så här och blandar ihop för att då blir det rätt form. Eller egentligen så här. Det är för att jag har alltid gjort detta sedan jag var barn. För att farmor sagt att jag ska blanda så här. Så då gör jag det när vi gör dumplingssmet. Vi kommer i alla fall att sen ta den här smeten, va? Bre ut ett tunt lager på tortillan. Steka den så den blir så här krispig och god. Och sen kommer vi göra en god dumplingsås till det här. Men först blandar vi omkring det här. Och till en bra dumpling så vill man såklart ha en god dumplingsås. Och det är exakt det detta här är. Detta är en all-around-sås som funkar till det mesta. Vi har ljus japansk sojasås. Vi har lite socker, sesamolja, sesamfrön, chiliolja för hettans skull. Och sen även lite risvinäger som skapar syra, lite vatten och även riven vitlök som vi sen ska bara riva ner i. Och det här sen så tar man bara den goda dumplingen och bara dunkar den i såsen och sen bara äter. Och det bara fyller upp munnen. Med glädje. Det här är en bra sås. Så jag börjar med att driva ner en liten vitlök nu. Sked, va? Och nu tar jag bara lite av den här färsen och lattar på den här goda tortillan, va? Och brer ganska så tunt lager för detta steks på hög värme i bara några sekunder i princip. Och man steker sen även så att brödet får yta på andra sidan. Men vi steker dessa ganska hastigt, va? För det är så pass tunt lager av färs så det går väldigt snabbt. Så stek dem en och en eller två och två beroende på stor stekpanna du har. Och sen flippar man bara dem, någon snabbis och sätter upp på ett fat. På med den goda dumplingsåsen, serverar med lite gurka och salladslök och sesam. Sen har vi en god smashed dumpling taco. Så där, toppa med gurka, salladslök och sen dunkar man bara i den här goda dumplingsåsen. Receptet hittar du på köket.se. Vi ses igen nästa gång.